Interactive E-commerce Management Consulting, också kallat populärt live shopping. Vad är det och vad kan du lära? Kan du få ett antal bra konkreta tips hur du ska jobba med det här rent strategiskt? Hej, jag heter Christian Bönelycke och jag jobbar på Consumer Mind som vd. Och för att du ska få så mycket som möjligt ut av det här så har jag tagit med mig en gäst. Mikael Lämner. Hej Christian. Och hjärtligt välkommen. Du, vi känner ju varandra sedan några år tillbaka. Och du är ju egentligen inom fashion retail som alla ser på bilden med dina fantastiska meriter, Micke. Men över 30 år inom fashion retail. Men vad har hänt på slutet då? Ja, det blev väl en man kan säga en resa. Från början var det operational, vd på olika bolag. Och sen så blev det styrelseuppdrag och en hel del consultingjobb. Och sen nu sen 4-5 år så halkade jag in på high tech. Jag är allt utom tech-person själv. Men, och sen har det blivit mer och mer startup, tech, som jag tycker är himla kul att jobba med. Så jag är inblandad idag i 4-5 startup som är med. Och det handlar väldigt mycket om att kombinera data med AI och sen så några kreativ, någon som kreativt har skapat en idé. Jag såg dig på en stor konferens om något som heter Lektra-gruppen hade förra veckan, där du pratade om ett antal punkter. Reactivity, digitalization och real omnichannel strategies och key competencies and lean structure. Och jag tände på den här föreläsningen som jag tyckte var fantastiskt bra och tänkte, kan vi kombinera det här och ännu mer tala kring det som interactive e-commerce? Hur var den här? Det var ju en ganska stor konferens. Ja, Lektra är ju ett jättestort bolag som är världsledande inom cutting machines och som nu satsar mycket på just tech-startups. Mm. De har köpt in ett antal plattformar och jag har varit med i ett par av dem. Och därför så, ja, därför blev jag inbjuden som talare till den här. Det gick över hela världen så att säga. Men det var otroligt intressant och kul. Och det var just, vad kommer att hända med fashion retail i framtiden? Mm. Och utifrån den diskussionen som vi hade så har vi då gjort ett litet svenskt program här med 5 punkter. Vi kommer att prata reaktivitet, digitalisering och omnikanaler, kompetensorganisation, communities och leverage. Och jag hoppas att det kommer ge er massor av värdefull information. Så nu kör vi igång, Micke. Då kommer vi till första punkten, reaktivitet som du pratade om mycket på den här delen. Och där pratade du mycket om att reaktivitet handlar en del om att gissa. Vad menar du med det? Ja, jag har jobbat inom fashion retail i 35 år drygt. Och det är klart att när man pratar mode så vet man ju aldrig vad morgondagen kommer att hända. Man vet aldrig vad kunden kommer att fråga efter egentligen. Utan man får gissa. Och för att gissa då så måste man få information hela tiden. Och det är det som har utvecklats väldigt mycket med de här moderna hjälpmedlen. Mycket data och sen så helt enkelt olika typer av kreativa innovationer. Och den gissningen har alltså blivit mer och mer kvalificerad. När jag var började, då sprang vi ner i en butik och så tittade på vad som hade kommit in. Och sen så sprang vi upp på inköp och så försökte vi hantera det här efter nedsättningar och färger och liknande. Nu har man egentligen hela världen live. Allt som händer, allt som kommer in, alla förändringar på priser. Allting finns live idag. Om vi tar rätt just till exempel. Och det gör ju att den värld som fashion retailers, som retailers lever i, har förändrats totalt. Mm. Och när vi pratar reaktivitet så handlar det ju om just att kunna gissa bättre än alla andra. Och det handlar om att reagera fort. Det handlar om att reagera fortare än dina konkurrenter. Mm. Och det är det som jag tycker är roligt då när man pratar om kombinationen av att man som person kan agera, men vad behöver man för att kunna agera snabbt? Och sen handlar det om kompetens. Va? Så att alla de här punkterna som du har tagit upp och som togs upp i den här konferensen förra veckan tycker jag på något sätt är nyckelfrågorna för retail i fortsättningen om de ska kunna lyckas helt enkelt. I en organisation, du pratar också om något som heter internal och external lead time. Och det var med fokus på, kanske på inköp. Men hur ser du på om man skulle titta på just de begreppen också inom andra delar av ett företag? Ja, det är ju så att när vi talar internal och external, eller external, när vi pratar om att producera kläder, då handlar det om när ordern läggs till det att varan kommer fram. Och den jobbar man hårt med. Hur ska man minimera lead time för att kunna beställa varorna så sent som möjligt? Men när man sen pratar om internal lead time, då är det hur man kommer fram till dess att man lägger orden. Och det är ju inte så att man tänker så här, ja nu ska vi beställa röda skjortor och sen
lägger man direkt orden dagen efter. De ska ju designas, man ska bestämma hur det ska se ut, vilka storlekar man ska ha, vilka färger och så vidare. Och det gör det, det jag kallar internal. Från det att man identifierar en vara tills det att orden läggs. Och det gäller ju även allting va, som vi gör. Därför att det handlar om att vara snabb. Det handlar om att kunna vara snabbare än sina konkurrenter. Och vi som är ute och jobbar kanske idag och tittar på hur, till exempel hur det, om man kallar live shopping eller interaktiv e-commerce, upplever kanske ibland att den stora trögheten ligger egentligen i företagens organisationer mer än leverantörerna. För det finns ju ett antal leverantörer som kan göra det här. Absolut. Det är roligt när vi pratar svid, så är det, säger du ofta att de där har vi presenterat samma sak för 10 gånger nu. De kan ändå inte ta beslut. Mm. Den andra tar beslutsskott. Sen får man inte ta för snabbt heller. Man måste ju ha rätt information för att kunna ta i alla fall vad man tror är rätt beslut. Mm. Den andra punkten som du pratade, det var ju digitalisering och det som populärt har kallats, som alla känner till, omnikanaler. Men du jobbade ju med Erling Persson, alltså grundaren av H&M. Han hade ett par saying som jag tycker är ganska intressanta här. Ja, Erling var en fantastisk person. Han som grundade H&M 1947. Och jag hade äran att jobba med honom under några år när jag började på H&M. När man var ung och grön. Men det var fantastiskt. Och Erling, han hade ju, nu pratar vi nästan mer reaktivitet egentligen. Ja. Och Erling hade två saker han alltid sa. Vi ska inte göra saker nu, vi ska göra saker nu. Och det betyder då att det var inte fråga om att vara snabb, det var snabbare. Och den andra sägen som han sa, det var när man började diskutera olika saker. Men nej, gör det inte komplicerat, gör det enkelt. Vi köper och vi säljer varor. Och det här tror jag i den värld vi lever i nu, som är väldigt komplex och där det kommer in så enormt mycket data och information och förändras hela tiden, då är det ännu viktigare att vara enkel i sitt synsätt och vara tydlig med vad man ska göra och vad man inte ska göra. Och det är ju många av de företagen du har suttit i styrelserna i, så är det ju så att det är egentligen ointressant var kunden handlar, istället var den handlar, ja. Att den handlar. Då kommer vi in på just digitalisering och omnichannel. Och det är ju, jag kommer ihåg 2006 när jag jobbade på ett engelskt bolag som heter New Look och man lanserade då sin webbsite och e-com. Man började sälja och man tyckte det var fantastiskt. Vi säljer och så vidare. Vi hade 1 miljon visitors. Vi sålde ju inte så mycket på e-handel. Men det var som däremot hände var att butikerna ökade försäljningen. Mm. Och det här var ju otroligt intressant tyckte jag då. Därför att det visade just att det här är inte bara antingen eller. Det är både och. Och det är därför som jag tycker att även om man kan diskutera ordet omnichannel, så handlar det om att nå kunden oavsett vilken kanal de använder. Och det är ju samma sak, jag menar, antingen går man till en butik, och jag kommer ihåg, du berättade om Sofie, din dotter, som du tyckte, nu ska vi gå och köpa skor. Och så gick ni till butikerna i Täby centrum och så sa du att när hon hade varit inne i 2 butiker, då sa hon, nej pappa, vi ger upp det här, jag går hem och köper på nätet istället. Ja. Och det är ju ett exempel på hur den unga generationen agerar. Normalt sett kan man säga det är motsatsen. Mm. Man kan säga att på nätet så är det ungefär 1-2% av de som besöker en webbsite som köper. Mm. Medan i butik är det ungefär 15%. Mm. Så det är ju en rätt stor skillnad. Men oavsett det så handlar det om att försöka vara medveten om att när någon tänkbar, potentiell kund går in, då handlar det om att försöka få den intresserad av varumärket och att försöka köpa en produkt oavsett var. En sak som var väldigt stor i Europa, kanske inte lika stor i Sverige, det var vad vi kallade click and collect. När du var på Orsay, Micke, så berättade du att ni i styrelsen satte upp measurements på hur man kunde mäta. Hur gjorde ni det? Ja, det var mera Sion som satte upp dem, men vi så att säga, gillade dem. De hade det här upsell på click and collect som var rätt fantastiskt. Och vad är det? Och det var då att när folk gick in click and collect, när man beställer på nätet och hämtar i butik. Och det är ju någonting som också har vuxit och som har blivit väldigt stor och som ger en stor möjlighet för butikerna till extra försäljning. Mm. Och det är det som då handlar om upsales på click and collect. Så man sätter upp med butikerna mål att man ska man försöka sälja x procent mera när folk kommer in och hämtar sitt paket. Mm. Och det här lyckades man ju otroligt. Jag var otroligt imponerad då när jag gick runt i butiker i olika länder. Alla kände till vad det var för mål som man satt upp. Så att man satt upp, vi ska nå 25% i upsell, click and collect. Då jobbade alla i butiken med det. Man försökte sälja på kunden som kom in extra varor. Och det är ett exempel på när man kan digitalt så att säga driva också rent fysisk handel. Och ni tittade också på Orsay hur onlinehandeln påverkade butikerna. Så butikerna fick också del av onlineförsäljningen, eller hur? Och det var ju en fråga om att motivera butiken att försöka sälja extra på nätet. För annars var det historiskt sett nästan en konkurrens. Och jag upplevde det bara för några veckor sedan.
när man går ner i butik säger ja, men vi vill inte att kunden ska sälja på nätet för då får inte vi försäljningen. Mm. Och det är en annan bit när vi pratar omnichannel, att försöka få butikerna och alla som jobbar att gemensamt jobba mot samma mål. Det vill säga att försäljningen är viktig, inte var man säljer. Micke, från dina olika styrelser så har ju du tittat väldigt mycket på organisationer och den kompetens som finns i företagen och kanske också i styrelserna. Hur tycker du att man hanterar den här delen? Ja, i och med att världen förändras så är det ju viktigt att företagen följer med den här förändringen. Och jag tycker väl då att styrelsen sitter ofta gubbar som vi då. Och vi lever ju då, man pratar om hur det var för 30 år sedan. Och det är inte vad man behöver. Man måste ha folk som är medvetna om vad det handlar om idag. Och det gör att jag tycker att i styrelserna ser jag en förändring. Man ser att det är mycket mera kompetensdrivet. Det vill säga förut var det mer finansiellt. Nu vill man i styrelsen ha ett urval av olika kompetenser. Som på det sättet kan vara en internal egentligen advisor till CEO:n och till ledningsgruppen. Så det här tycker jag är väldigt positivt i styrelserna. Men sen när det gäller kompetensen i bolagen så är det ju också helt avgörande att man inser att man måste ha ny kompetens, inte bara en gång, hela tiden. Mm. Och det tycker jag då att inom de bolag som är som lyckas, då har man den här attityden att söka nytt. Man är inte rädd för att ta in ny kompetens. Man brukar ju skoja det och säga så här, if you say competence costs, try incompetence. Exactly. Och den är ju ändå rätt så kanske talande för hur svårt det är också med kompetensförsörjningen. Absolut. I en organisation. Och när du säger det, just man ser det, hur många som försöker jobba med digitalisering utan att ha kompetens internt. Det är ju ungefär som när vi pratar om IT-folk, det saknas IT-kompetens överallt och ändå försöker man genomföra en massa IT-projekt, och det kan man också diskutera. Så jag tror att jaga rätt kompetens är en nyckelfråga för alla retailers idag. Mm. Då kom vi in egentligen på den punkten som vi talar mycket om hela tiden. Hur kan man då utveckla den här community-delen? Alltså vi talar mycket om det hetaste idag som kanske vi kallar då för communities. Och vad det är, så att säga. Men definiera, vad menar du med communities? Jo, men jag skulle vilja säga att communities bland kunder, det är ju att man hittar ett relevant begrepp. Jag skulle vilja säga att du som jobbar med detaljhandel, så sa man ju många gånger att vad var det viktigast med detaljhandel? Jo, det var läget och skyltfönstret. Just det. När det gäller digitalt så skulle man kunna säga att communityn, där handlar det om relevans. Sen finns det andra delar som man kan säga är communities. Du håller ju på AIK och jag håller ju på Djurgården. Och det kan man säga, inom idrottsvärlden så är det lättare ibland att hitta en community. Är du ett företag så är det ibland svårare. Och då måste man utgå från vad kan vi göra för kunden som de upplever som relevant. Och ju mindre en community är, desto mer relevant blir den. Vi kan skoja och säga att ni som har, om man har hundar, så skulle man kunna säga att hundar är ju ett ganska brett begrepp. Ja, hundvalpar, då har man narrow it down lite mer. Taxvalpar, ja, men då har man kommit ner ännu mer. Och där kanske man börjar så att man vill att kunden ska känna sig, det här är intressant för mig. Och jag har en labradorvalp, ja, då vill jag se den tillhöra communityn som har labradorvalpar. Då har man kommit ner till en community som blir hanterbar. Ska vi säga att en community är som en butik. Vi kommer ju in på senare hur en butik idag, vi talar butiksdöden och det finns flera som lägger ner sina butiker. En community skulle man kunna säga, om ett företag skulle kunna starta 10-30 stycken nya communities och säga att det här är 10-30 nya butiker. Men du touchar ju någonting som jag tror är oerhört viktigt, och det är att kunden inte upplever att han bara blir matad med information, utan att det inte finns en dialog. Ja. Jag var faktiskt i Dubai för några veckor sedan, och jag var inne då i några av lyxbutikerna, och det var ju otroligt intressant att se hur man då, en av de andra startupen jag jobbar med, Live Crew, där jobbar man för att försöka få feedback från kunden. Mm. Vem är kunden? Vad vill kunden ha? Och varför är han där? Mm. Och det är en startup som tar via säljarna den informationen som de har fått från kunden. Mm. Otroligt intressant. Och det pratar precis om den här dialogen mellan kund och säljare.
Och då kommer vi till det här när vi har fått en liten community, till hur kan vi sen få leverage, brukar jag säga. En av nyckelbegreppen är leverage. Och du som jobbar med, eller alla som jobbar inom retail, brukar ju säga så här, vi har de absolut bästa säljarna. Och då skulle man ju kunna säga att idag så borde det vara intressant för dig som sitter i en styrelse och säger okej, här har vi våra bästa säljare. Istället för att de träffar 10 kunder om dagen så träffar de 200 kunder om dagen. Det är vad jag kallar räckvidd eller leverage. Och här skulle man kunna idag se säljarna som en mediekanal. Och det är det som Interactive E-commerce handlar. Hur kan vi i olika digitala fönster, ibland mot många, one to many, och ibland i en one-to-one-situation, nå kunder trots att de inte passerar våra butiker. Och hur skulle det gå till nu? För säljaren, han träffar ju då de kunder som kommer in i butiken. Ja, och då gör du det istället via en digital del. Det finns ju ett antal leverantörer idag som jobbar med antingen det vi kallar live shopping populärt. Alltså att du har en sändning där du sänder ut till många inom ett relevant ämne. Man presenterar, du har möjlighet att fråga säljaren och du kan också klicka hem och köpa. Ibland skulle jag vilja säga att man lägger lite för mycket fokus på att det ska vara lätt att köpa istället för att se vad kan vi ge för värde för kunden. Att bara sälja är ju en sak. Ett bolag som, eller en bransch som har varit väldigt duktiga på det här, det är ju online gambling-branschen. Jag har ju tyvärr varit statens fiende nummer ett i över 10 år. Och där finns det ett bolag som heter, och ja, vi kan börja med att säga att spelbolag hade ett problem ibland för kunderna litade inte på spelbolagen. Man trodde att man skulle bli lurad och det är ju inte roligt. Om man spelade på en maskin eller med digitala kort så trodde man att spelbolagen manipulerade korten så att man skulle förlora. Då kom det ett bolag som heter Evolution Gaming som gjorde att man fick som instegsprodukt, en fysisk upplevelse, nämligen helt plötsligt så träffade du en livslevande croupier som stod och sa hej, välkommen, och här ska du spela roulette eller ska du spela blackjack. Alltså det var som att komma till Las Vegas eller till Monte Carlo, och helt plötsligt kunde du då få ett förtroende för det här spelbolaget för att du lärde dig, ja, här, no like and trust som man pratar mycket om när det gäller försäljning. Sen efter att du hade fått ett bättre förtroende, då kanske man kunde säga att nu fortsätter jag med andra produkter. Och jag tror att många retailföretag ska tänka på samma sak. Hur kan jag skapa en relation? Klarna kan man säga idag, de vill ju flytta fram sin upplevelse. Och det är en fara skulle jag säga för många retailbolag. De vill också ge inspiration, de vill hjälpa till att göra prisjämförelser, de vill göra annat. Och det borde ju också företagen säga. Hur kan vi komma in tidigare i köpprocessen än att nu ska jag köpa ett par byxor och så går jag in och så tittar på bilder på 5 par byxor så väljer jag dem och klickar hem dem. Vi vill ju också komma in innan och få den här, kunna inspirera kunden. Men nu du pratar om säljaren då. Hur skulle säljaren kunna, för det pratar om en digital upplevelse, så att säljaren skulle då kunna vara i kontakt direkt med potentiella Exakt. Kunder. Och då finns det idag så att du kan klicka för att få en fysisk upplevelse av en säljare. Kanske din bästa säljare i din butik. Oavsett om den säljaren står i Karlstad och du ringer från Lund så kopplas du upp mot en säljare som uppfyller dina behov. Man skulle kunna jämföra sig med Apple-butikerna. Idag kommer du knappt in i en Apple-butik innan de står där och säger vad vill du göra här? Ja, jag ska köpa en iPhone. Ja, vad bra, då ska du få träffa Lisa. Hon är vår bästa, hon är den som kan mest om iPhone. Ja, trevligt säger man då. Här är det samma sak att du vill träffa någon som kan någonting, inte bara sälja på det utan ge dig värde. Och det här innebär ju när det gäller leverage eller räckvidd att, som vi sa, en community kan starta. Helt plötsligt kan du ha 40 nya butiker. Och det låter väl trevligt för en retailer som du att du kan lansera 40 butiker samma dag. Absolut. Men jag tror det här hänger ju då ihop med det du pratar om. Det vi pratade om förut. Reaktivitet, digitalisering, kompetens. Mm. Du var också i Dubai av ett annat skäl. Det var ju en stor företagsgrupp som du kan berätta som heter Richemont. Vad gjorde de? Och det skulle jag vilja säga, här är ett tips till alla företagsgrupper att fundera över. Richemont är en av de större lyxgrupperna. De har väl 25 märken, bland annat Montblanc, Piaget, Vacheron, etc. Omsätter en hel del. 19 miljarder tror jag euro och sånt där.
19 miljarder euro. Ja, jag tror att det är det. Över hela världen. Och en stor del av det här ligger i Mellanöstern. Och de bjöd in då, för ett år sedan så bjöd de in startup att, så att säga, att anmäla sig till en form av tävling. Och det var faktiskt 250 startups som anmälde sig. Och sen hade de då folk internt, en jury som tog ut fem av de här. Och de bjöds in, och här är det som är intressant. De bjöds in till Dubai för att under 6 veckor testa de här startupen. Och det gjorde man ihop med brands. Så Live Crew som jag då är med och jobbar i, de var inbjudna till det här och kunde åka ner och fixa ändå tre brands, bland annat Mont Blanc, som de kunde lansera och testa sitt verktyg i. Och efter de här 6 veckorna så fick man sedan göra en presentation. Så det var 5 brands som presenterade inte bara sitt verktyg utan också resultaten av testen. Mm. Vi har ju sett så många såna här innovation competitions, så att säga. Och det är tyvärr ofta bara teori. Det här tyckte jag var fint med Richmond och som kommer att knyta ihop egentligen det vi har pratat om. Mm. Det vill säga att test and learn, att reagera snabbt, att använda det digitala, det vill säga i det här fallet så är det massor med digitala startup, och dessutom försöka se vilken kompetens som finns i de olika märkena för att använda de här verktygen. Otroligt intressant upplevelse, och det var ju då kul att Life Crew dessutom vann. Grattis. Tack. Ja, men det du säger nu, det är ju också det som är också är intressant här, det är att när det gäller live shopping till exempel, så är det faktiskt så att en del säger, ja, vi kanske ska testa ett program. Och då brukar jag gå tillbaka och säga, om ni jobbar med detaljhandel, så är det kanske så att om ni öppnar en butik på Mäster Samuelsgatan, så säger man inte vi ska testa det här i en vecka så får vi se hur det går. Utan man måste ha en long term, alltså ha en tidshorisont som ligger mycket längre fram. Annars kommer det inte lyckas. Jag brukar säga, om man bara är intresserad av att göra ett kort test, då kommer man i princip garanterat att misslyckas. För att man måste ge ett sånt här, och då måste man ju också ha en tro på att det här skulle kunna ge någonting. Och det är väl kanske viktigt att man tror att det här skulle kunna vara någonting. Ja, absolut. Ja. Nej, jag håller med dig. Och test and learn, tror jag, som vi sa någon gång, det är viktigare än någonsin egentligen. Ja. Hörrni, då är det så att Interactive E-commerce Management Consulting, vi har 2 delar som vi kan komma ut till er och prata om. Det är dels den strategiska biten. Varför ska vi jobba med Interactive E-commerce? Och sen när vi väl har bestämt oss för den strategiska biten, ja, då kommer man ner till hur ska vi göra det här operational? Alltså egentligen hur hanterar vi butiken och det som är traditionellt butiksarbete fast det är en digital miljö. Så att är ni intresserade av det, hjärtligt välkomna att höra av er. Nu kommer det komma upp några e-mailadresser både till mig och till Micke. Jättetack för att ni lyssnar. Micke, tack för att du är här. Tack för att jag fick vara med. Hej då!